Me want. På din sida där, vet du. Bra, bra. Ja, ni är med där. Jag är röda som jag ska med. Hej, Jacob. Vad bra. Det är inget bra. Du vann. Båda. Du vann. Båda. Du starkare. Hon sa förra året, så det går att säga åtta. Ja, det är hon. Ja, ja. Jag får vatten med. Nej, jag tror att han var jättefint. Ja. Jag måste gå hem igen. Ja. Jag spelar ju hotsa färger. Det är ju femmor och grejer. Vad är det? Klubbmästare i ringen. Nej, men vad fan, sicken. Det var inte så. Målvakten! Nej.